Det pratas så mycket nu i samhället om EMU. Men vad är EMU för något? Det har jag nog inte förstått. Så jag slog upp det i ett lexikon innan jag gick hemifrån. En liten kort sorts strutt från Australien, det sa mitt lexikon när jag slog upp EMU. En liten kort sorts strutt från Australien, det fanns en bild på någon och jag har sett den nu. En liten kort sorts strutt från Australien som springer av och an och håller flocken intakt. En liten kort sorts strutt från Australien, det är väl allt jag kan om EMU som sagt. En liten kort sort struts, en liten kort sort struts, en liten kort sort struts som stavas EMU. En liten kort sort struts som stavas EMU. En liten kort sort struts, en kort sort struts, en liten kort sort struts som har en näbb till gap och ganska långa ben och huvud som en oliv. En liten kort sort strutt som saknar flygkunskap, är ekonomiskt klen och lite småaggressiv. En liten kort sort strutt, en liten kort sort strutt, en liten kort sort strutt, en liten kort sort strutt. En kort sorts struts, en inte särskilt liten, faktiskt kort sorts struts.